startbilen rullar. Vi har då klart för start fjärde loppet, V44 och lunch dubbel 2. Struken är nummer 3. Då har vi cirka 100 meter kvar till start. Fältet inifrån ett quattro star, långt ut provar 7 star och kickback mellan hästar 5 Benita, men ett quattro star tar hand om ledningen. 5 Benita ner i rygg, så kivas det som vanligt lite om positionerna. Uppe nu som första i andra spår 7 star och kickback, det blir andra par utvändigt för 2 Unique Findings. Fint med som trea i andra spår 9 Kalle Lardej, bakom den 10 Diamond in the Sky, längre ner 11 Tuttre. Ett quattro star då uppe för passering 500 meter, 14,5. Skaplig öppning men inte våldsam. I rygg på ledaren då 5 Benita, fortsatt först i andra spår 7 star och kickback. Fint placerade andra par utvändigt 2 Unique Findings, loppets förhandsfavorit. 10 Diamond in the Sky följer vidare i andra spår, också 11 Tuttre. Så är Wäjersten på gång, kommer via tredje. Samtidigt som ett quattro star uppe för passering 1000 meter, 16,9. Vi ska strax ut på slutrundan. Quattro star har nu fått sällskap av 2 Unique Findings. 5 Benita och 7 star och kickback i andra paret. Sen 6 Oeman i Marje tillsammans med 9 Kalle Lardej. Längre ner på innerspåret 4 Cashem Online, som utvändigt om sig har 10 Diamond in the Sky på gång nu via tredje, nummer 11 Tuttre. Ut på sista långsidan 11 Tuttre fortsätter att kliva upp för att komma i närkamp med täthästarna. Går bra via tredje spår. Ett quattro star ser fortfarande fin ut i ledningen. 5 Benita följer utan bekymmer i rygg på ledaren. 2 Unique Findings fortsatt snett utvändigt om ledaren. Har kanske lite problem i sista sväng. Faster bakom 7 star och kickback. Via tredje fortsatt 11 Tuttre på gång nu också, längre ner 9 Kalle Lardej. Ett quattro star inne för upplopp, 2 Unique Findings försöker utvändigt. Tuttre går bra mitt i banan, längre ner också 9 Kalle Lardej. Grepp för 2 Unique Findings, här kommer 11 Tuttre, 9 Kalle Lardej. Det hårdnar till här sista biten in mot mål, men seger för 2 Unique Findings.
Resultat V44, Lars W2 och det fjärde loppet, så är vann nummer 2, Unique Findings med Daniel Weirsten. Unique Findings är ägd av Stall UF, tränare Daniel Weirsten, och uppfödd av Menhammar Stuteri AB Ekerö. 15.3 är alltså vinnartiden, 2 nummer 9 Kalla Dej, 3 11 Tuttre. 2, 9, 11. Och det oddset är 1,76, 1,76 och platsodds 1,24, 1,53, 1,40. 1,24, 1,53, 1,40. Tvilling ger 8,20, 8,20. På väg till en prisutdelning, en pigg vinnare från loppet. Unique Findings och Daniel Weirsten. Ja, det såg ut att vara ordentligt torrt krut i 2 Unique Findings som avslutar våran V4 denna härliga vinterdag, får man väl kalla det. Och ska vi se där, Daniel får, ja Daniel, lite ovanligt att se att du bytte andra ytter mot utvändigt ledaren. Ja, det börjar gå väldigt sakta där. Jag tycker Henrik har en bra häst, jag vill inte att han ska sitta i fred för länge. Kände du att hon skulle grejat? Jag vet ju att han, bara man håller på honom, så han springer fortare in på rakan och liksom släpper ogärna förbi sina hästar. Så att jag var inte, även om Ove var jämsidigt med mig in på upploppet, så har han inte gett upp hoppet. Luktar lite V7 start snart? Ja, vi får nog prova. Han står hårt inne i brons och där, så att vi får se lite. Men jag har lite att fila på också. Han har blivit väldigt stressad uppe i varv här, så att vi får kanske inte starta för tätt. Grattis! Tack!